Hej och välkomna till en lektion om grundpotensform. Om vi har stora eller väldigt små tal så kan det underlätta om vi skriver om dem på ett sätt som vi kallar för grundpotensform. Jag tar ett exempel här med 50 000. Det kanske inte är ett så jättestort tal och det är ganska lätt att se vad det står. Men det kommer bättre exempel snart. 50 000, det kan vi faktorisera, att vi bryter isär det kan man säga. Vi kan skriva det som 5 gånger 10 000. För 5 gånger 10 000, det är 50 000. 10 000, det kan man dela upp också. Det kan man ta 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10. Om man tar 10 gånger 10 gånger 10 gånger 10, då kommer det bli 10 000. Så, och vi har ju lärt oss potenser. Ett tal gånger sig självt kan man skriva som 10 uppe till 4 då. Så 50 000 kan man alltså skriva som 5 gånger 10 upphöjt till 4. Det betyder alltså 5 gånger 10 000, 50 000. Vi kan göra tvärtom också om vi har ett mindre tal. Om vi har 0,004. Då vet vi att det här betyder ju, det här är tiondel, hundradel, tusendel. Det här betyder alltså 4 tusendelar. Om vi skriver det som 4 tusendelar på det här sättet, så ser vi att vi kan skriva 1000 här nere som en 10 potens. Vi har 4 kvar där uppe. Och här nere då blir ju 10 uppe till 3. För 10 gånger 10 gånger 10 blir 1000. Och enligt våran potenslag så kunde man då skriva om vi hade någonting delat på. Då blir det 4 gånger 10 upphöjt till minus 3 istället. Den positiva exponenten blev en negativ exponent om vi skrev utan divisionstecknet där. Så 4 gånger 10 upphöjt till minus 3. Det betyder alltså 4 tusendelar istället. Man tar ett till exempel med ett stort tal. Invånare på jorden är ungefär 7,2 miljarder. Och om vi ska skriva ut det med siffror, då blir det så här. 7 och så har vi 9 nollor efter. Man brukar markera var tredje nolla så här med en liten punkt. Här står alltså 7,2 miljarder. Och då kan vi alltså skriva om det till en 10 potens. Och reglerna för 10 potens, det är att den här första siffran, den ska alltid vara mellan 1 och 10. Så det får aldrig vara en siffra, det ska vara mellan 1 och 10 helt enkelt. Så någonting mellan 1 och 10, då får vi helt enkelt skriva 7,2 i det här fallet. Gånger 10 upphöjt till någonting. Och hur vet man vad det ska upphöja till då? Jo, då kollar man. Vi har 7 är ju vårat ental kan man säga. Då kollar vi bakom 7an. Hur många siffror har vi där? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så här ska det alltså vara upphöjt till 9. För att siffrorna bakom här är 9 stycken. Så det här var vårt svar då. Här betyder också 7,2 miljarder. Vi tar ett exempel till med något litet. Då har vi 0,00053. Och så ska vi skriva om det till en 10 potens. Återigen, siffran framför här ska vara ett tal mellan 1 och 10. Men vi måste få med alla siffror. Då skriver vi 5,3 gånger 10 upphöjt till vad då? Ja, återigen. Vi kollar. Hur många siffror blir det då framför? Då blir det upphöjt till minus 4 den här gången. Vi kan tänka oss att vi ska flytta kommatecknet dit. Och då blir det ju 4 steg. Det är likadant här uppe. Vi kan tänka oss att vi stod ett kommatecken här borta. Vi ska flytta framåt 9 steg. Och här flyttar vi bakåt då 4 steg. Så exponenten här motsvaras av hur mycket vi flyttar kommatecknet.
framåt eller bakåt. Man kan också använda 10-potensen för att räkna med. Om vi har 2 gånger 10 upphöjt till 3 gånger 4,5 gånger 10 upphöjt till 7. Här har vi 2 10-potenser, alltså 2 gånger 10 upphöjt till 3 och 4,5 gånger 10 upphöjt till 7. Om vi ska multiplicera ihop dem, då kan vi ta, i multiplikation spelar ingen roll i vilken ordning vi tar. Nu kan vi skriva upp 2 gånger 4,5 först, alltså vi tar de vanliga siffrorna. Och så tar vi 10-potenserna. 10 upphöjt till 3 gånger 10 upphöjt till 7. Och så räknar vi 2 gånger 4,5. Det blir ju 9. Och sen blir det 10-potenserna då. Och hur var det man räknar multiplikation med 10-potenser? Jo, man tar exponenterna plus varandra. Så det här blir ju 3 plus 7. Så svaret blir 9 gånger 10 upphöjt till 10. Då har vi multiplicerat upp båda siffrorna och båda 10-potenserna. Och på liknande sätt kan vi naturligtvis göra med division. Vi har 8,4 gånger 10 upphöjt till 7. Dividerat med 4 gånger 10 upphöjt till minus 3 till exempel. Återigen då tar vi de vanliga siffrorna för sig. 8,4 delat på 4. Det blir 2,1. Och division med potenser. Då blir det alltså gånger 10 upphöjt till, hur var det man gjorde med division? Jo, då tog man ju den exponenten minus den exponenten. Så det blir alltså 7 minus 3. Så vi har negativ 3 där nere. Och svaret blir 2,1 gånger 10 upphöjt till 10. 2 minustecken blir ett plustecken, så det blir 10. Det var lite grunderna i grundpotensform.